Och jag blir drabbad ibland fördomar, jag har inget emot dem. Det mesta är ganska kul. Till exempel, man tycker att alla invandrare ser likadana ut. Det är fantastiskt. Jag är svensk nu, syns det? Alla bara... Jag är svensk. Jag har pollenallergi. Jag har ångest. Och det var länge sedan jag slog ner någon. Och jag avreagerar mina känslor bakom ratten fast jag inte har körkort. Och det där var svenska fantastiskt, för jag fick ett svensk pass. Svensk pass plus att alla invandrare ser likadana ut. Det är fantastiskt. För jag har fått hit 4 av mina kusiner med mitt pass. 2 tjejer och 2 killar. Man blir glad. Och ibland det finns sådana fördomar. Det är för många iranier i Sverige. Ja, det kan stämma. Jag var hos tandläkare. Det var iranier. Jag åkte taxi. Det var iranier. Och det var samma gubbe som var tandläkare. Vi är rätt många. Vi jobbar och studerar. Och det är viktigt med studier. Jag är själv studieyrkesvägledare. Så heter det SYV. Har ni fått SYV? Jag är utbildad SYV. Men min pappa fick höra att jag har ett annat jobb. Min pappa är fantastisk. Han har genomgått en evolution. Han har blivit feminist. Är det inte fantastiskt? En kurd som är feminist. Det är jätteroligt. Och mamma är jättetrött på honom och vill skiljas. Jag kommer hem till dem i Rinkeby. De bor i Rinkeby. Mamma säger, din pappa, den där är stora brottaren. Det är inte så mycket kvar av honom. Det är bara de där öronen plisserat. Kolla på honom. Han bakar kanelbullar. Och pappa bara, kom ihåg att det är Ernst Kirchhagers recept. Och mamma bara, jag hatar Ernst Kirchhager. Kommer han till Rinkeby, jag ska göra kebabrulla av han. Och pappa stod där med blommig förkläde och bakar kanelbullar. Jag bara, pappa, vad är du för kurd? Hur mycket jag slampar mig? Du har aldrig hotat mig med hedersmord. Tis min dotter, du är ganska gammal, du dör någon gång. Jag ska titta på Melo ikväll. Jag säger, ja, pappa har utvecklats, det är jättebra. Men pappa har en kompis som är helt övertygad. Jag uppfyller alla krav för hedersmord. Att jag är verkligen kvalificerad. Och han heter Abdullah som har gjort en klippbok av alla artiklar från tidningen Se och Hur. Din dotter, hon är alltid i tidningen Se och Hur. Hon har till och med varit Leblix. Min pappa, vad menar du med Leblix? När tjejer är med tjejer. Aha, du menar lesbisk. Fan, lär dig bra svenska. Din dotter, hon var, du, jag har bildbevis här. Hon var ihop med en mullig gullig tjej i lilla klänning. 2008 någonting, och sen är det någon annan, sen är det någon annan. Lugna ner dig, det där var ingen tjej i lilla klänning, det var Dileva. Men det är slut. Nu är hon ihop med någon annan som det krut har fått barn med någon annan. Vad fan är det? De säger hon är hora. Nej, min dotter, hon är psykonsulent. Jag ska ringa henne. Hallå, min dotter. Är du, vad min kompis sa, du är hora, men är du inte psykonsulent? Jag sa, pappa, din kompis ljuger. Jag är inte hora. Jag tar aldrig betalt. Mina damer och herrar, tack för mig. Stor kram. Kärlek till er. Hej.